Så hej, välkommen till denna workshop på temat databaser. Det här är en interaktiv workshop, man ska säga. Jag kommer göra och visa. Och så kan ni unmuta och ställa frågor om det är helt krångligt eller skriva i chatten, så fångar jag upp det i chatten successivt och svarar på. Jag kommer gå igenom vad POP är för något. Jag kommer försöka förklara varför man vill ha en databas, visa lite MySQL-kommandoradshantering, och sen så kommer vi bygga en receptsamling tillsammans. Så vi kör. Och då börjar vi med det här. Så det här är en webbläsare. Och jag har gått in på en adress som är en virtuell server som jag har satt upp. Tryckte jag fel här? Så. Då, nej, fel igen, va? Snart. Så, jag ska posta den här länken i chatten också. Så den här länken kommer ni kunna gå in på och se vad vi bygger då. Och då är det följande länk. Så den kan ni också gå in på i er browser. Och det där är alltså en webbserver som just nu säger forbidden. Forbidden här betyder att den får inte visa vad som finns i den här mappen på den här webbservern. Det är lite teknikspråk så. Men här kan vi då lägga upp någonting. Så här är jag då ansluten via terminalen och SSH direkt in på den här servern. Så det jag skriver här skickas till den här servern. Och de filer som jag skapar här skapas direkt på servern. Så ni kanske är vana med att köra en texteditor lokalt på datorn. Visual Studio Code eller Notepad eller Microsoft Word. Då sparar man ju saker lokalt. Men nej, om jag skapar en index.html här och skriver hej alla glada sommarkodare. Och så sparar jag den. Då, om jag laddar om sidan här, så är det den som jag får. Så här kommer vi jobba under det här passet. Och hälsa välkommen till William och ytterligare någon här. Det är bara att hänga på. Vi har precis satt igång. Och i chatten här så ser ni en länk som ni kan gå in på. Det är den webbserver som jag kommer bygga på här. Och då ser ni här i min browser här att det är en IP-adress. Det är en virtuell server på DigitalOcean som jag har satt upp. Konfat. Och vill man sätta upp en sån själv och konfa upp med webbserver och POP och databas och så har jag tidigare idag gjort en inspelning kring det, så det kommer komma upp också så man kan titta på hur jag satt upp den här. Men nu ska vi använda den och fokusera på själva programmeringen på POP och MySQL. Så ser här då statisk HTML. Det här har de flesta av er sett. Vi kan göra en rubrik av det här. Så. Hej alla glada sommarkodare. Och nu ska vi komma igång lite POP. Så då gör vi en liten länk här. Och så kallar vi den exempel.pop. Så skriver vi det här också. Sparar jag den, laddar om i webbläsaren och ser vi att det är en länk. Nu om vi klickar in på den så finns ju ingenting, för vi har inte skapat den här filen. Så då behöver vi göra det. Och vad är då PHP till skillnad från HTML? Jo, dels så kan man ju skriva då vanlig HTML. Vanlig HTML. Så. Men POP tillåter också att man kör kod som i sin tur genererar HTML som man ser. Text som min programkod
skickar ut. Så. Och då kan man göra sådana roliga saker som till exempel en loop. Och nu säkert såg ni att den spottade ut min text här 5 gånger, men det var inga radbryten. Så då kan vi lägga in en liten B här på slutet till exempel. Och så måste man spara filen. Ska vi se vad... Ja, precis. Och ladda om korrekt också. Så. Så det här är POP. Så POP är ett backendspråk i stil med Python eller Node.js eller ASP.NET och så. Som vars uppgift är att generera HTML som i sin tur webbläsaren då renderar. Och en vanlig sak när man håller på med programmering är att ha olika slags datatyper, datastrukturer. Och i POP finns det något som heter array som är ungefär som en lista. Det är en kombination av en lista och associativ array. Man kan använda det till båda också. Jag ska visa här. Lista är lika med array. 1, 2, 3, 4 och 5. Och då kan vi istället för att loopa över en siffra här 5 gånger så kan vi loopa över den här arrayen. For each lista as siffra. Och sen så kan vi här lägga ihop några strängar och här då skriva ut siffran. Så, spara den. Spara den. Och då när vi laddar om, och ni kan ju också testa då i er browser och ladda om, då borde det funka. Ja, och sen är det siffra där på slutet som vi lägger till den siffran på slutet. Eller vi lägger till lite här. 7, 78, 19. Så där, då ser ni att de också dyker upp där. Precis som alla dem. Välkommen ni som anslöt precis. Vi har precis kommit igång. Det finns en länk i chatten som ni kan gå in på för att titta på det vi håller på med. Och då borde ni få upp en index. Få upp en indexsida. Som ser ut så här, och ska man klicka in så lägger vi upp här successivt det vi bygger med här. Så det här är då, syftet med POP är alltså att spotta ut HTML som browsern kan rendera och åstadkomma det man vill. Array är alltså en datastruktur i POP som en slags lista. Men den kan också, varje element i en sån här lista kan också vara någonting mer, och det är det vi ska fortsätta på nu. Men innan jag gör det så ska jag också visa en grej till. Om man lägger en sån här pre-tagg i HTML, då säger man åt webbläsaren att det här ska vara plain text output. Då ser man att den ändrar till monospace font här. Och om man gör så här, använder funktionen printr i PHP, så vi skriver nu ut innehållet av en viss variabel. Alla variabler i PHP börjar med dollartecken. Så här kan ni se då hur den här arrayen ser ut. Så. Och vi pausar lite här. Är det går det att följa med? Är det några frågor så här långt? Glasklart för alla. Ja, här är en liten fråga vad betyder DAI. Så DAI är det här. Det vi har här är ett sätt man kan debugga POP på. Så att Echo skickar ut det här texten. Printr, den skriver ut då innehållet i en viss variabel. Och även... Och det, understreck är att det kan skriva recursivt, så det kan vara en stor datastruktur man kan se hela. Och DAI avslutar exekveringen, så det här nere kommer inte. Den kommer aldrig hit, så om vi kommenterar ut DAI här så kommer det att vi kommer se resten också här nere.
Där, så. Och för er som är nyanslutna, så det vi håller på med, så att jag är inloggad över SSO i terminalen mot en webbserver och skapar filer direkt här på den. Och vilket gör att ni alla då kan på den här länken titta på det vi håller på med. Och själva ladda i er browser parallellt. Vi ska fortsätta. Så vi har, här då har vi just nu två filer, index.html och exempel.php. Vi ska utöka den här strukturen lite grann. Så vi gör så här. Kommenterar ut det här. Så. Skapar vi en ny lista som vi kallar recept. Och vi gör den likadant. Men istället för att vi har massa siffror här. Man skulle kunna skriva så här och liksom ändras med siffror, så ska vi låta varje element i den här listan vara en associativ array. Och det betyder att man har värden där det är fält. Varje fält har ett namn. Så här ska vi skriva rubrik. En god soppa. Beskrivning. Skrivning. Skala och hacka det du har koka. Mums. Så, vårt första recept då. Och då ska vi låna de här. Då har vi buggat upp den här. Så vi lägger i den här. Så heter variabeln här recept istället. Så kan vi ladda om här. Shop. Då ser ni här att på första nivån i den här arrayen så det finns ett element bara. Men det i sin tur har då olika fält som är namngivna fält. Det här är samma sak i Python som kallas dict. Och i JavaScript kallar man det också array. Men det mer liksom korrekta namnet på en sån här är associativ array. Man kan också kallar det liksom en key-value-datastruktur. Här är nyckeln, key, och där är value. Så om vi då lägger till ett till recept här. Kan vi bara kopiera de här. Och så kan vi kalla det en till god soppa. Skala annat gott. Som du har. Koka. Yay. Så, och så laddar vi om här. Så ser vi att då har vi två stycken element i den här listan. Två stycken associativa array. Okej. Kan vi ta bort den här debuggskriften. Och så kan vi. Då ska jag visa en till sak med POP. Så här uppe har vi ju kod. POP-kod, programkod. Men POP är smidigt på det så att man kan blanda HTML och programkod. Då. Så det vi ska göra nu är att vi ska skriva lite vanlig HTML här, receptlista. Receptlista. Så. Laddar om. Ja, här. Så. Så gör vi lite layout här. Namn på ett recept. Till. Hur detta tillagas. Så, och då skulle man kunna tänka sig att vår receptsamling ser ut så här. Vi har ett antal recept, så. Och det är ju inte så smidigt att manuellt i hårdkod och HTML så skriva in alla recept. Så här. Det går ju, och har man tre recept så är det ganska hållbart att göra på det sättet. Men vi vill ju göra det här dynamiskt. Vi ska börja då med att använda det som vi har här uppe. Vår array. Och då istället för att göra på det här sättet så loopar vi igenom vår array. Recept as item kallar vi den. Så. Och så tar vi bort dem där. Och nu borde vi få två stycken såna här då. Men nu har vi inte använt variablerna i det här. Och då kan man göra det på det här smidiga sättet. Man skriver frågetecken är lika med. Och så skriver man item
rubrik. Och då får vi namnet här på i rubrikraden. Precis. Item beskrivning. Spara den också. Och nu har vi en dynamisk receptlista här, så nu kan vi bara lägga in en ny, ett nytt recept här och så syns det också. Sallad. Morotssallad. Ta något annat. Pannkakor. Blanda och stek. Så. Och ska vi göra en sak till, då tar vi vår klippa-klistra-funktion här, så vi klipper det. Och sen så skapar vi en ny fil här som får heta data.php. Fel. Misslyckades jag med att klippa-klistra. Men snart så. Kopiera det igen. Så. Så. Då kan vi i den här exempel.php så kan vi istället inkludera data.php. Då gör jag en medveten felskrivning här. Så. Laddar vi om. Och då funkar ju inte det här. Men och det är för att jag gjorde ett typo där filen finns ju inte. Och då vill vi gärna inte ens rendera längre ner, så då använder vi i PPM som heter require istället för include. Då slutar den exekveringen om inte filen finns då. Och om vi däremot kan ladda in vår datafil, då får vi ju vår fina data, vår receptlista fungerar här. Och det här sättet att konstruera någonting på är ju väldigt, det räcker rätt så långt. Man kan tänka sig att man har en data.php här då, när man, den här kan man ha i ett git-repo och bara lägga till nya rader. Till exempel om det är en webbsite med produkter du säljer, du har 10-15 produkter. Det kan vara väldigt smidigt att bara lägga det i en datafil på det här sättet och göra en git commit när du ändrar något pris eller uppgift. Så då har du också historik och sådär. Men om du ska bygga någonting åt någon annan och inte kan, när instruktionen ändra i datafilen och committa till git inte riktigt funkar. Antingen för att det är för mycket data eller för att det helt enkelt är orimligt att lägga det kravet på användaren. Så är det ju, vill du kunna tillhandahålla någon slags dynamisk funktionalitet, så att säga. Där systemet själv kan ta emot och visa. Ta emot data, ny data och ändringar och visa det från en dynamisk källa. Det är där databasen kommer in. Så istället för att behöva ha den här filen så vill vi få in, hämta den här datan från en levande källa. Nu ska vi se. Jo, för till exempel då, om vi här då under den här receptlistan lägger in ett formulär med möjligheten att lägga till nya recept. Då skulle det kunna se ut så här. Inte där. Placeholder lika med rubrik. Så. Och så har vi beskrivning. Och sen så har vi inget name, men vi har en knapp då, en sparknapp. Då heter den type submit. Så tar vi bort den där. Och så tar vi bort den. Och så står det fel där, det ska stå beskrivning. Laddar vi om då har vi ett litet formulär här som ni ser. Och det står skicka på knappen, då kan vi, vill jag att det ska stå något där, lägg till. Så. Nu utan en databas med våran datafil så skulle det här formuläret skulle ju behöva skriva till en fil. Och det är lite
Det går ju att bygga sånt. Det går jättebra att bygga sånt. Men databaser är bra på att ha som dynamisk källa för den här typen av system. Så jag ska visa lite grann kring det. Och då ska jag kan väl fråga, är det någon som har hållit på med MySQL här? Hur ser erfarenhetsnivån ut i gruppen? Sedan någon har det lite grann, lite ingen erfarenhet. Jättebra, då vet jag att de flesta inte alls håller på med. Och jag såg en till fråga här också, hur man kommer åt sidan. Och då kan jag klistra in länken igen här i chatten, så där är sidan då. Okej, jo. Så, om ni tänker er en extern hårddisk. Det är som en databas kan man säga. Och sen så på den så har ni mappar i första nivån. Och det kallas i SQL-världen kallas det för tabeller. Och sen har varje tabell, alltså varje mapp, då kan ha filer i. Så varje fil i SQL-världen kallas rad. Man har databas, tabell, rad. Tänk er extern hårddisk, mapp och fil. Men grejen med databaser är att med SQL-databaser är att det är lite mer som ett Excel-ark, att det är fasta. Du har ett antal kolumner och vad du sätter i varje kolumn är ska vara samma sort liksom. Och på det sättet får man en viss struktur. Och om du har ett webbhotellskonto, då kan du ladda upp POP-filer på det här sättet och gå in på URL:en till ett webbhotell och komma åt det du har. Och generellt sett då från ett webbhotell så får du också en kan du få en databas då från webbhotellet. Och samma sak om du har laddat ner MAMP eller LAMP eller XAMPP, som är liksom uppsättning av webbserver, POP och databas som du kan köra på din egen dator. Då är det samma sak där, att du får uppgifter till databasen, anslutningsuppgifter. Och generellt så då vill man ha liksom hostname, du har username, du har password och du har database. Så det här är då användaruppgifter just specifikt då för databasen. Då har jag på den här virtuella servern som vi tittar på nu, så har jag förberett den innan och installerat databasen och installerat webbserver, POP och så. Och jag gjorde även en skärminspelning, så den videon kommer ni kunna titta på sen för den som vill. Men då har jag skapat ett konto, liksom skapat en databas och ett databaskonto i den här MySQL-mjukvaran. Och MySQL och MariaDB är samma sak kan man säga. MySQL är det hette tidigare innan Oracle köpte upp det, och MariaDB är liksom open source fortsättningen på MySQL. Och i alla fall. Och för er som tycker att den här svarta rutan är lite liksom ny och ovan med det, så är det som kallas terminal. Jag är ansluten via SSO då till den här webbservern. Och vi kommer ansluta till databasen här också. Och det gör man genom att skriva MySQL. Köra kommandot MySQL. Och det är det som kallas här, det här CLI här. Det står för Command Line Interface. Och det finns saker som POP MyAdmin och annat för att grafiskt hantera en databas. Men vi kommer att göra det här i kommandoradsinterfacet nu. Och sen kommer vi också då ansluta till databasen från POP-koden. Så, den databasanvändare som är skapad heter lek username. Och då gör man på det där sättet, streck p för att få ange lösenord, och då är det lek password här som jag skriver, enter. Och nu är jag ansluten till databasen med MySQL CLI. Och där ser ni att det står MariaDB också, så det är liksom MariaDB-varianten av MySQL. Och då behöver jag säga vilken databas jag vill använda genom att skriva use. Så.
Och då har jag liksom motsvarigheten att jag har kopplat in den externa hårddisken. Och då kan jag titta vad som finns där. Då skriver jag show tables. Och då visar den vilka tabeller som finns. Och då har jag skapat en tabell som heter recept. Och då kan vi titta inne i den. Select, stjärna, from, recept. Och då finns det ingenting där just nu. Det står empty set där, ingenting tillbaka. Och SQL, det är det här liksom frågespråket. De här kommandorna jag skriver här just nu, det är SQL-kommandon. Så det är samma sorts kommandon som ni behöver skriva i programkod. Oavsett om det är POP eller Python eller C-sharp. Eller så är det, ska man jobba med en SQL-databas så behöver man skriva SQL-kommandon för att lägga till, ta bort eller hämta data. Och nu ska vi lägga in ett recept. Och då gör man så här. Först ska jag visa förresten hur strukturen är på den här tabellen. Ungefär som hur Excel-arket ser ut. Desk recept. Och då ser det ut så här att det finns tre stycken kolumner då i den här tabellen. ID, rubrik och beskrivning. Och då gör jag så här, insert into recept. Rubrik, komma, beskriv values en kaka baka sen in i ugnen blanda allt sen in i ugnen så. Och då har vi lagt in den raden i den här tabellen med där rubrik får värdet en kaka. Sorry, jag har flyttat lite dåligt. En kaka och beskrivningen blanda allt sen igen. Så om vi nu hämtar allt igen då från den här tabellen så ser vi att så där ser informationen ut. Det här är de rader som finns. Och då kan man göra så där lite special backslash key, och då ser man samma data men på ett annat sätt bara. Så det, båda de här två, det är samma. Första där så ser ni mer som Excel att det är liksom fältnamnen, kolumnnamnen är ovanför där. Och i den här nedre outputen så är det till vänster här. Men det här betyder är att det finns tre fält på varje rad. ID, rubrik och beskrivning. Och den här första raden har ID 1 och sen så rubriken en kaka och beskrivning blanda allt ska det stå där. Då kan vi göra så här. Delete from recept where ID är lika med 1. Finns inget kvar. Och sen så kör jag pil upp och så lägger jag till den här igen då med det här korrigerade stavfelet. Blanda allt, sen inget. Så. Och då kan vi se att nu fick den ID 2, den nya raden. Och då lägger vi in ytterligare en. Och då är det så här. Halloumi stroganoff, tomat, halloumi, linser, med mera. Så, hämta dem. Så, ser vi att den fick ID 3 där och lite annat. Och det vi vill nu är att få ut den här datan från databasen till vår webbsida här. Och då så gör vi så här att vi kör back i browsern här och så skapar vi en ny fil. Jag kör quit här nu i MySQL Elite. Så kopierar vi exemplet till receptlista. Recept.php. Så. Recept. Öppnar vi den. Tar vi bort lite grejer här. Och det vi vill då är ju att istället för att den här data POP används så vill vi ju hämta från databasen som sagt. Jag ska bara lägga till här i listan. Det här är vår index bara så att det är lätt för er att hitta om ni går in direkt på adressen. Så.
Nu har jag lagt till den där. Så trycker på recept. Och nu använder jag fortfarande den gamla då. Där. Och då ska vi inte använda datafilen. Så. Och då finns det ju ingenting. Och den klagar lite för att den försöker loopa igenom en variabel som inte finns. Okej. Hur gör vi nu? Jo, då behöver vi ansluta till databasen. Och så behöver vi göra en fråga. Och då kommer det se ut så här. Recept är lika med. Eller så här kommer det se ut. Vi kommer vilja ha en fil som heter mysql.php. Och sen så kommer vi vilja göra en select rows. Select stjärna from recept. Och då ser ni att det där är ju samma sak som vi skrev då i MySQL CLI. Select är SQL statement för att hämta. Och stjärna brukar man vill hämta alla rader på, alla kolumner på varje rad. Och från då tabellen recept. Så det här är en MySQL query helt enkelt. Och så vill vi ha en fil på, som heter mysql.php där vi ansluter till databasen. Och den vill vi inte lägga här i den här mappen. För nu har vi en mapp som heter public. Den kan också heta htdocs eller html. Det är det som återkommer utifrån från internet. Men uppgifterna för liksom MySQL-databasen vill vi inte ska vara åtkommet utifrån. Så därför vill vi lägga den utanför webbroten. Det här är det som kallas webbrot. Så därför lägger vi den här en nivå ner. Så. Och då är det så att för att ansluta till databasen så gör vi i det här fallet så att vi använder ett library som jag har skrivit. Då kan man gå in på github.com och så trycker man på de här tre strecken och så söker man efter real world pop. Och då hittar man här Johannes L-real-world-pop tools useful for real world pp projects such as a nice MySQL API och lite annat. Och då hittar vi här något som heter easiermysql.pop. Och den använder man på det här sättet. Här kan ni se då att det liknar lite de arrayer vi höll på med tidigare. Så vi ska ta koden här för att ansluta till databasen. Klistrar in den här. Och så behöver vi också lägga till en rad. Och den heter hosting här i början. Och då skriver vi localhost för det är dit vi vill ansluta. Och sen för det är samma data. Om ni har ett webbhotell så kan det vara så att de har databasserver på något annat, någon annan server än själva webbservern. Då kan det vara en annan adress som man behöver skriva här. Och sen är det då användarnamn och username som ni behöver från ert webbhotell eller från er MAMP eller LAMP-installation. Och sen databasen är namnet på databasen. För man kan ha flera databaser precis som man kan ha flera externa hårddiskar. Så. Lek. Databas heter den. Så. Och så vill vi också använda då koden här från den här Easier MySQL. Och då klickar vi på den. Vi klickar på raw här. Vi går in i adressbaren, kopierar den. Och sen så använder vi något här som heter Veget. Men den här kan man också ladda ner i. Om man kör lokalt på datorn kan man ladda ner det så. Men då finns den filen här, Easier MySQL. Och sen behöver vi inkludera den härifrån. Så, och nu får vi se om det funkar. Och då funkar det som det ska. Då ser vi att datan från databasen har hämtats hit. Vi ska titta på det igen. Så i vår public recept.php så inkluderar den här MySQL.php som i sin tur inkluderar det här MySQL-biblioteket som jag drog ner. Och i den här då MySQL-POP så finns uppgiften för att ansluta till databasen där mConnect ansluter till databasen. Och sen i här då så gör den själva databasfrågan mSelectRows. Så mSelectRows är en funktion som kommer från den här Easier MySQL-POP. Så nu har vi fungerande databaskoppling. Det vi skulle vilja göra nu är också få det här formuläret att fungera. Att kunna lägga in saker i databasen. Och då vill vi skapa en ny fil. Vi kan kalla den nytt recept.pp. Vi kallar den spara.pp. Spara.pp. Så.
Och då, här vill vi använda samma MySQL-koppling, funktionalitet. Och så här är det med POP. Den kör hela filen varje sidladdning. Så därför måste vi ansluta till databasen här. Allt vi vill göra behöver vi göra här, så att säga. Antingen genom att göra det själva eller inkludera filer som gör det åt oss. Och den här filen har vi redan förberett och den inkluderar MySQL Library och ansluter till databasen. Så här efter så är vi redan anslutna till databasen. Och innan vi använder databasen så börjar vi bara göra så här. Request. Vi skriver ut en global variabel från PHP-skåpet och det är här formvariablerna kommer komma in. Och så lägger vi till här en pretagg här uppe så att vi får monospace. Så ska ni få se hur det här blir. Så går vi in då till vårt formulär här nere. Och sen, här har vi inte sagt någonstans. Vi har inte skrivit någonting i vår formtagg om vart det ska postas. Så då behöver vi skriva method är lika med post. Och då behöver vi skriva action är lika med spara.php. Så om vi nu går hit och försöker skriva något här. Test, test. Då får vi tillbaka från spara.php här. Får vi tillbaka datan vi fick in. Så det vi vill göra nu här i spara.php. Det är två saker. Vi vill lägga in raden och det gör vi genom att göra en så kallad insert. Då bygger vi upp en array så här, rubrik lika med request. Så. Och sen gör man en insert. Accept. Insert. Och det, sen vill vi göra en tredje sak också. Vi ska ta bort de här debuggerna först. Vi vill göra en tredje sak också. Det är att vidarebefordra besökaren tillbaka till vår receptlista. Och anledningen till att vi vill göra det är att vi vill inte bara visa en tom sida tillbaka. Vi vill ju att man ska få se hur den nya receptlistan blev, så att säga. Så vi gör så. Så ska vi se om det funkar. Och då kan jag bara... Då, kör jag en back här. Här. Laddar om den. Och så ska vi se om jag kan. Jag bara kollar chatten innan vi kör. Så är det en fråga. De hoppar mellan olika fönster. Så jag använder Mac-tab då. Ungefär som Alt-tab. För att byta. Så att. Och precis, det som står här är vilken katalog jag är inne i. Så här finns nivån utanför Public Directory. Och här ser det Public, så jag är tillbaka här. Jag kan utveckla det lite mer här när vi är klara med genomgången och ta följdfrågor. Vi testar det här, lägger till ett recept. En god soppa. Hacka och koka allt gott du har. Lägg till. Magiskt, det funkade. Dela gärna mer av ett gott recept här nu. Testa själva i er browser. Så ska vi gå igenom igen vad som händer här. Dricker lite vatten så länge medan ni delar med er av något recept här. Härligt, vi har fått ett tips här på en kycklinggryta. Och en kladdkaka, god fika, perfekt. Då fick ni ju själv uppleva där hur det funkar när jag tryckte lägg till. Och det som hände var att det här formuläret, ni fyller i formulärvariabeln rubrik och formulärvariabeln beskrivning. Och de skickade sedan er browser och vidare till spara.php här.
I spara.php så byggdes det upp en array baserat på de värden som skickades in. Och den arrayen användes för att lägga till en ny rad i recepttabellen. Och sen fick ni en redirect tillbaka till receptlistan så ni direkt fick se hur den nya såg ut. Grilla och ät. Härligt. Och då kan vi titta här i databasen också. Vi ansluter igen via MySQL CLI här. Show tables. Vi ser att det är recept som finns. Select. Stjärna från recept. Och då ser vi våra recept här i databasen också. Och med det så tänker jag att vi öppnar upp för frågor. Jag har en fråga. Om man skulle vilja ta bort recept direkt från webbsidan, hur gör man det? Precis. Så då gör vi så här. Jag lägger in då en dublett här, har jag råkat lägga in. Så ser ni här att det finns två stycken halloumi-strågarna ungefär. Och då själva MySQL, alltså själva SQL-kommandot man använder, statementet, heter delete. Delete from recept where id är lika med 9 här då. Enter. Så för att göra det här från PHP-koden så är det här MySQL-statementet du behöver köra. Så då gör man så här. Ta bort .php. mQuery. Det där behöver du köra. Och då gör vi så här. Jag skriver 10 här. Och så ansluter jag igen här. Lek password. Use lekdatabas. Hämtar vi härifrån. Så lägger vi till en till dublett här. Så ska vi se att den fick ID 10. Så får vi se här om ni lyckas köra ta bort .php. Den som hinner köra den först här. Och så får vi se om den funkade också. Så filen heter ta bort.php. Så den är inte länkad någonstans ifrån. Och den är just nu då den heter ju den statiskt då. Ja just det är ett fel då. Den inkluderar inte MySQL. Nu borde den här fungera och köra. Så om någon lyckas köra den så ser vi här att det har någon lyckats göra. Och den är borttagen. Vem var det som lyckades köra? Det vet vi kanske inte. Flera samtidigt. Är det någon som vill ta åt sig äran? Jag körde den och det blev helt vitt. Jag vet inte, det kanske. Ja, men precis. Det blev helt vitt. Exakt. Och det var ju då för att i den här så gjorde vi ingen redirect. Så du fick ju outputen från den här PHP-filen. Den här skickar ju inte ut någonting. Hänger du med? Yes. Jag hade ju kunnat skriva så här echo receptet borttaget. Men det fanns inget sånt. Och man hade kunnat redirect tillbaka också till sidan. Och du kanske undrar då det här med ID här. Så då behöver du få, om du vill göra en knapp till det här då behöver ju det här ID:t komma in som ett argument till den här PHP-filen. Har vi någon mer fundering, fråga? Passa på att ställ och högt och lågt. Ni får gärna fråga och ingen fråga är för enkel eller för dum för att fråga. Ja, jag kan ställa en till då. Kan man redigera de här direkt från webbsidan utan att behöva gå in på terminalen och så? Så att, anledningen till att jag visar här i terminalen är bara för att kunna visa just SQL-kommandona. Men som du såg här, så det här körde jag ju, det var ju samma här som i koden. Så man behöver först delita och sen lägga in den som ny. Man kan inte liksom bara redigera den direkt. Jo, absolut. Men min poäng är att
Så att update heter SQL-kommandot för att redigera. Så på samma sätt som jag gjorde en mQuery med delete där, eller mSelect rows, på samma sätt kan man då göra en update från koden också. Så att man skulle då kunna ha en redigera-knapp i varje sån här. Och då, så vi testar då att byta ut, vi testar att ändra någon här. Update, recept, set, rubrik, lika med sockerkaka, where id är lika med 2. Ser du? Nu är det sockerkaka, inte bara en kaka. Frågor, funderingar? Någon som har något ytterligare recept då? Dela med sig av, eller någon reflektion. Passa på att fråga, ni får jättegärna fråga. Och det behöver inte vara om databaserna här heller, det kan vara om liksom de här tidigare stegen och POP och allting. Och det går jättebra att skriva i chatten också. Ni behöver inte anmjuta om ni föredrar att skriva. Så ser en fråga där då från någon om det här MySQL-biblioteket jag har gjort. Jag kan visa lite kort. Så jag tar och visar en där sockerkaka. Här då, require. Jag gör en liten uppdatering här. Så man vill uppdatera en update lika med. Vi vill byta rubrik på den här sockerkakan till kaka igen. En kaka bara. Rubrik. En kaka. Vi vill uppdatera den. Då gör man så här. En update. Recept. Och så måste man ange vilket fält man väljer, som är liksom indikerar vilken rad det är. Så måste vi ha tvåan där. Och så skriver man update. Så. Så. Spara den. Och så kör jag den här. Update.php tillbaka. Och då ser ni att den bytte tillbaka till en kaka där. Det vill säga det här upp, och det här var ju in, ser ni den här? Så är ju det, det såg ju ganska smidigt ut. Och tittar vi istället då på det vi har på skärmen här uppe, alltså SQL-statementet som vi körde här, queryn som vi körde här i CLI, så ser den helt annorlunda ut. Den ser ju ut så där. Så det mitt bibliotek gör, inte minst för Aptit, så det är att konstruera den här queryn baserat på den här informationen. Och det kan ju se enkelt ut, men det gör ju att det har flera jättebra implikationer. Bland annat att man inte råkar skriva fel. Till exempel det här är ju inte samma sak. Eller det här. Och samma sen också med att de här värdena vill ju inte du att någon som matar in data på en hemsida ska kunna ändra. Om man ska kunna ändra rubrik på ett recept så ska man inte kunna ändra vem som har skapat receptet eller
eller andra fält. Och så det, säkerhetsmässigt är det ganska, kan det vara klurigt att konstruera en sån här, ett sånt här statement så att det inte, så att det inte går att bryta sig loss, kan man säga. Så att, så här ser den ut då. Vi tar den som är M-update och M-update här. Så här ser koden ut. Att den konstruerar. Den konstruerar den här. Här ser ni. Den konstruerar den här queryn och den gör det. Och sen använder den MySQL i bibliotekets funktion MySQL i query. Och sen så har den lite extra grejer där. Och här är escape för att göra den strängen så att man inte kan bryta sig loss. Så det är inte jätteavancerat bibliotek, men det gör det mycket, mycket smidigare. Och som ni ser så är det ju betydligt, det är betydligt mer trubbigt att använda MySQL-biblioteket direkt. Direkt så. Det finns på php.net om man har på php, så finns det MySQL. Här kan man hitta hitta då dokumentationen kring det här. Här ser ni till exempel då. Yes. Jag har en till fråga här om att gå igenom hur man får access. Så jag ska berätta. Det vi ser här alltså, det är en VPS som jag har skapat på med tjänsten DigitalOcean här. Så det är den här IP-adressen går till den servern. Och här har jag då loggat in på den. Så att om jag skriver exit här så kan jag säga att jag är utloggad. Och så jag loggar in med SSH i terminalen då hit. Men det här kan man köra lokalt på sin dator också med hjälp av en LAMP eller MAMP. Stack alltså. Det är, just på den här servern så är det Nginx. Det är POP. Just 7.4 FPM. Det är en detalj. Men det är POP. Och sen så är det då MySQL fast i MariaDB-varianten. Så den videon kommer jag lägga upp. Där ni kan se både hur ni skapar en DigitalOcean VPS. Men också hur ni konfigurerar det där. Men vi kommer också lägga upp guider över hur du kan komma igång med det här på lokalt på din dator. Det här var ju vettigt för att ni tillsammans skulle kunna titta på det här. Men man behöver inte lägga upp det på en VPS när man håller på och utvecklar. Utan det går ju att jobba lokalt på det här sättet. Med vanlig Visual Studio Code eller POP Storm eller liknande. Så vi kommer att lägga ut en sån guide. Så att, och då är det ju XAMPP eller MAMP eller ja, det finns lite olika LAMP. Alltså LAMP är den klassiska. Så L står för Linux, A står för Apache, men där kan ju även då, eller E som då står för Nginx, för det uttalas så. Det är alltså webbservern. Och sen så M står ju då för MySQL, vilket ofta nu för tiden betyder MariaDB-varianten av MySQL. Och sen P då står ju för POP. Fråga. Djupdykning, om det är någon som ni skulle önska till en framtida workshop, någon del som ni skulle vilja se mer av. Vi har pratat lite grann om att vi ska ha en renovad POP-workshop där vi går igenom POP lite mer på djupet, så det ska vi göra. Vi ska också gå igenom hur man kan komma igång med MAMP eller XAMPP, så det kommer vi också göra. Och sen så säger jag, ja, men har ni någon idé på något mer ni skulle vilja, liksom, någon specifik del ni skulle vilja se, så går det jättebra att önska det. Jag finns också på Discord. Johannes heter jag. Där. Och jag såg en till fråga här.
Måste man inte vara inloggad samma server för att ta bort recepten? Så det här vi ser i browsern. Det här är ju det. Vi alla kunde ju lägga till recept här. Så att de här recepten, kycklinggryta, kladdkaka och godfika, det är ju inte jag som har skrivit upp det, utan det är ju ni som har varit med på workshopen som har gått in och fyllt i det här formuläret. Så det här formuläret och den här webbsidan körs ju publikt på internet på den här IP-adressen som vem som helst kan komma åt. Och det här är jag ju ansluten via då terminalen SSO till den sen. Och det här kan man då man kan ju köra samma sak på sin lokala server, på sin lokala dator. Så om man håller på att utveckla så behöver man inte ha en server som är publikt tillgänglig på internet på det sättet, utan då kan man ju utveckla och labba lokalt. Och just den här ta bort grejen, jag la inte till en länk till den här. Och det var bara för att vi inte skulle råka ta bort all data. För det kan ju vara ganska kul att klicka och ta bort saker. Men jag ville undvika att vi råkade ta bort allting. Det är roligt att ha lite data att titta på tillsammans. Har du en fråga om relationer? Alltså det enkla svaret på den frågan om relationer mellan tabeller. Alltså man kan ha många tabeller som är olika saker. Sen så kan man göra frågor som hämtar data från en sammansatt fråga. Som hämtar data från olika tabeller tillsammans. Och det är någonting vi definitivt skulle kunna ha en djupare workshop på. Mer databaser, alltså fördjupning i hur man kan konstruera databaser. Hur det kan se ut och så. Det skulle vara jättekul att visa. Men jag djupdyker inte i den just nu. Mer än att man liksom tänker att en databas är som en extern hårddisk, en tabell som en mapp och sen så raderna som filer. Och så kan man ju ha olika mappar för olika saker. Men databasen kan då hjälpa till att hämta sammansatta svar. Så. Någon mer fråga eller reflektion här? Innan vi bryter. Då tänker jag att jag tackar för mig. Visat intresse. Jag hoppas att det var lärorikt och givande. Och det går jättebra att ställa följdfrågor framåt sen om det är något ni kommer tänka på. Även och önska djupdykning kring det ena eller andra. Och jag stannar kvar en liten stund här nu om det är någon som vill lite lugn och ro säga någonting här. Off the record.